What's up YouTube? Henrik Screenstar här och jag och min kollega Lil Hendrix är tillbaka med årets sista video. För det här blir den sista vi kör för i år. Och det är återigen historia som gäller. Och det är den sista utav revolutionerna vi ska avhandla, nämligen den industriella. Så, den här gången kommer vi inte att prata om så mycket krig, utan nu blir det mycket mer industri och det kommer bli lite krig mellan arbetare och så vidare, men det kommer vi till. Vi kommer avhandla det längre fram. Inte så mycket krig som det har varit när vi pratat amerikanska, franska eller Napoleon. Ingenting sånt. Nu är det mer uppfinningar och annat sånt. Så, sista föreläsningen för i år. Då tar vi och drar igång på en gång. Let's go! Yes, industriella revolutionen som sagt. Nu handlar det om industri, olika branscher, mycket råvaror, mycket produkter och så vidare. Och det är det vi ska kolla på nu. Och återigen, vi påminner om att revolution betyder alltså snabb samhällsförändring. Vilket det här är inom industrisektorn kan vi kalla det, eller industriområdet. Så, vi tar oss an del 1, den agrara revolutionen eller jordbruksrevolutionen som den också brukar kallas. Och vart är vi nu då? Jo, vi kommer befinna oss på ungefär mitten av 1700-talet. Och vi kommer framförallt vara i Europa, framförallt Storbritannien. Så, agrara som sagt, jordbruksrevolutionen. Vad innebar det här då? Jo, förut så måste vi komma ihåg att människan har haft ett jordbrukssamhälle sedan väldigt lång tid tillbaka. Vi pratar, ja, nu är jag ingen expert på forntid, men jag tror vi kan säga minst 8000 år bakåt. Någonting sånt. Och man har gjort på samma sätt som alltid. Och nu, mitten av 1700-talet, då kommer det nya metoder för jordbruket som gör att det då revolutioneras, det vill säga blir bättre och ändras. Nya redskap, effektivare arbete, vi pratar järnplog bland annat, så det blir lättare att plöja upp åkrar och sånt. Tidigare hade man sådana som var gjorda av trä, de kanske lätt gick sönder, blir slitna. Den här är bättre, effektivare. Vi pratar om nya jordtyper som gör att man kan odla mer och nya kreatur som ju ger mer mat. Och då undrar man ju, okej, hur får man ett nytt kreatur? Fixar man någon slags crossbreed mellan en ko och ett får eller? Nej, det är inte så det är till. Utan man börjar helt enkelt avla på de, säg kor i det här fallet, som är stora och ger mycket kött. Så att barnen sen ska också kunna ge mer kött. Och man börjar då industrialisera matproduktionen. Och det här kan vi ju göra enkla kopplingar till idag. Bland annat, nu ska ni få lite tips om framtiden här, de så kallade Belgian Blue-korna. Ett praktiskt exempel, för deras enda syfte är att producera så mycket kött som möjligt. Så, det är bland annat de nya metoderna. Sen, den viktigaste delen är det som står här under. Förut så var åkrar, det vill säga platser där man odlar, uppdelade mellan bönderna. Så om vi tar ett bondesamhälle så hade kanske bonde Jansson, han hade en plätt där och en plätt där på tre olika ställen. Och så hade bonde Håkansson, han hade tre plättar han med. Och bonde Haraldsson, han hade där borta, och så hade vi bonden Edvardsson. Och alla de här har olika plättar med jord. Det här är inte effektivt. Så det man gör nu är att man genomför något som kallas för skiftesreformen. Där man sopar undan kanske 2/3 av de här bönderna. Och så låter man de som är kvar få en stor jordplätt istället. Så att det blir mycket effektivare med de här nya metoderna att odla där. Det här innebär dock att många bönder skickas iväg från sina hem. Bondebyar som fanns ute förut, de löses upp och försvinner. Och många bönder blir som sagt arbetslösa. De har blivit ersatta. Och de tvingas då kanske ta sig in till stan för att söka nya jobb. Så, skiftesreformen. Bra, kom ihåg. Kom ihåg metoderna. Så har vi koll på den agrara revolutionen. Och då ska vi gå in och kolla lite mer på industrier i sig. Och vi ska ta oss an den fruktansvärt intressanta och eminenta textilindustrin. För att textilindustrin är ett väldigt, väldigt bra exempel på industrialiseringen. Så, det man hade tidigare var hemindustri. Det innebar att man tillverkade eller lagade, inte mat då, utan verktyg, kläder och sånt, det mesta själv. Och sedan exempelvis sålde det. Och då kanske kan ha garn eller ull från får om man är fårbonde. Och det här ekonomiskt kallas för självhushållning. Det vill säga man tillverkar det man behöver. Nackdel, svårt att möta efterfrågan.
För under 1700-talet och senare till 1800-talet så börjar befolkningen stiga lavinartat. Och det innebär ju att folk efterfrågar saker. Och det här kan inte en självhushållning eller en hemindustri möta. Och då måste man göra det effektivare. Och då gör man helt enkelt så att istället för att tillverka det själv, så exempelvis om man nu är fårbonde, vi tar fårbonde Eriksson, klipper sina får och skickar in ullen till stan. Och det här gör alla andra fårbönder också. Där sen förädlas ullet till en produkt i en fabrik. Där det finns exempelvis bönder som har blivit arbetslösa som arbetar med förädlingen av den här produkten. Så man går från hemindustrin till fabriker. Och fabrikerna finns ju städer eller strax utanför städer. Och det här gör dock att det blir effektivare. Det finns mer jobb. Och man kan möta efterfrågan. Så, Man vs. Machine. Den nya Terminator-filmen som släpps 2020. Nej. Men, dock en viss realitet. På ungefär mitten av 1700-talet. För, det finns ju alltid människor som har ett litet öga för saker och säger att det här kan vi effektivisera och jag har en idé om det här. Och de första av många uppfinningar som man brukar prata om under industriella revolutionen, återigen tillhör textilindustrin och är förbättringar av den så kallade spinrocken som man hade förr. För er som inte vet vad en spinrock är, det var en sån som hade en slända som Törnrosa stack sig på. Man hade en pedal och trampade på ett hjul. Det här gjorde en person och kunde man spinna en tråd. Men 1764 kommer en ny uppfinning som kallas för Spinning Jenny. Och det är en vävstol helt enkelt som kan spinna många, många fler trådar. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur många trådar det här Spinning Jenny kan ta. Men det är väsentligt många fler än en ensam spinrock. Och den är så lätt så att ett barn kan hantera den. För det är så att uppfinnaren, nu har jag glömt hans namn bara därför. Hans dotter frågar, kan jag använda den här? Och han säger, varsågod. Och hon fixar det och därför döper han den efter henne. Och hon heter Jenny. Det här blir dock människor rädda för. De tror att, åh nej, vi ska ersätta som maskiner. Inte bra, inte bra. Vad gör vi, vi måste förstöra den här. Så man slår sönder Spinning Jenny. Och tror att yes, nu har vi avvärjt en katastrof. Det här funkar ju inte. Spinning Jenny är bara en del, en uppfinning. Det kommer flera vävstolar och spinnmaskiner. Bland annat 69 kommer en som drivs med vattenkraft. Och då måste man ju lägga, om vi pratar om lite natur- och kulturlandskap här, väver in lite geografi. Kanske lägga fabriken där man kan få vattenkraft ifrån. Och vad är det då? Har man nu sagt en flod eller en älv så har man helt rätt. Inte en sjö. Så att det måste ha ett lite flow i vatten så man kan driva det här. Så utvecklingen går ändå framåt. Det här, att slå sönder spinningen nu stoppar inte det här. Produktionen effektiviseras. Människan ersätts inte. Man behöver fortfarande människor som tar hand om de här maskinerna och alltså kör dem, basically. Men det är ju dock att produktionen kan bli ännu mer effektivare. Så man behöver fortfarande människor som man ersätts inte. Men det är lite en man versus maskin-scenario. Och detta leder ju till att fabriksägare och inte hantverkare själva kan styra arbetet. Som sagt, det effektiviserar produktionen. Vissa blev rädda. Men det hindrade ingenting utan revolutionen rullar vidare. Och då kommer vi in på del 2. Dawn of Justice. Nej, eller Dawn of Industry. För det är så att nya råvaror kommer komma in på marknaden och bli mer väsentliga. Och de här behöver ni ha koll på. Ni behöver ha koll på kol, järn och ånga. Och då är det så här att det här är kol, inte träkol. Det här är stenkol som man har att göra med här. Vi gör en passning över till alla fantastiska Minecraft-spelare där ute. Ni vet exakt vad jag är ute efter här. Det här är alltså kolet ni minar från bergen. Det är inte träkol som ni får genom att odla ett block av trä i blast furnace eller vanlig furnace, utan stenkol som sagt, som ni hamrar i berget. Vet ni inte hur det här går till? Gå hem och spela Minecraft. Gör det under lovet. Det kan man lära sig mycket på. Tummen upp för det. Så, och det man framförallt vill ha tag i när det gäller annan råvara här, det är ju järnet. Och det får man ju också från berget självklart. Och sen kommer också den här väldigt fantastiska uppfinningen som kallas för ånga. Och då är det ju, det är en fransman som kommer på att man kan använda ångan som drivkraft. Men det är ju James Watts som bygger ångmaskinen. Och vi kommer då komma in på ett litet användningsområde för den här ångmaskinen. Och för att göra det måste vi se hur det faktiskt såg ut för de som arbetade nu inom den här industrin.
För det är ju så att nu har vi gått från textilindustri och ska kolla på en annan industri, nämligen gruvindustrin, specifikt kolgruveindustrin. Eftersom det är kol man vill ha och man använder dels ånga för det, och så ska man också ha tag på lite järn. För att järn används mycket i produktion av vapen, byggen och så vidare. Man börjar bygga med järn. Så, här har vi helt enkelt en arbetsbeskrivning till en kolgruva. Så, får se om ni har vad som krävs för att jobba i en kolgruva. Arbeta från det att solen går upp till att solen går ner. Mm, ja, i Sverige. Inte, inga stora problem där. Man får lunchrast. Fantastiskt. Bära tunga vikter. Ja, det är klart jag kan bära tunga vikter. Det giftiga gaser i gruvan. Ja, det var länge vidare, men okej då. Du bör inte ha astma. Luften är dålig. Nej, men det kanske jag fixar. Om du är för långsam så får du en smäll på käften. Nej, men jag är inte för långsam. Nej, just det. Det blir varmt i gruvan. Jag gillar värme. 40 grader plus 45 grader. Börjar bli lite illa. Det finns ras i gruvan. Du kan dö av det. Jaha. Ja, det var lite värre. Din lön är lite högre än lönen för en slav. Aha. Det är lätt att bli sjuk. Och om du inte trivs, då får du sparken. Men glöm inte bort våra eminenta bonussystem. Vi har en ångmaskin. Här har vi ångmaskinen. Som lyfter upp en del saker till toppen av gruvan som du har burit ut i de här fantastiskt trånga gångarna som finns inne i gruvan. Den är. Vi har investerat i bra maskiner här. Du får ett jobb med lön. Det finns inga krav på läs- och skrivskunnighet. Inga som helst behov. Och eftersom det är så mörkt i gruvan och röken från kolet i fabrikerna som ligger nära täcker hela himlen, när du väl kommer upp så blir det inte så skillnad på jobb och vardag. Här är du även. Ja. Man behöver inte kunna alla de här kriterierna. Det man behöver kunna är att det var för jäkligt att jobba i en kolgruva. Det var jättejobbigt. Både män, kvinnor och barn jobbar i de här gruvorna. Det var många som dog, många som blev sjuka. Förtäskiga arbetstillfällen. Skyddsombud skulle ha väldigt stora åsikter på att arbeta i en kolgruva. Väldigt stora. Men så här såg det i alla fall ut i den här nya industrin. Där kanske många från bondedelen har kommit. Och nu är vi alltså inne på 1800-tal mer. För agrara revolutionen och lite det här med textilindustrin. Det är framförallt 1700-tal. Och sen det industriella, mer, alltså med gruvor och sånt, det är mer 1800-tal. Så, låt oss prata lite fler uppfinningar. Vi hade nämnt ångmaskinen och James Watts. Man gör stora framsteg inom det medicinska fältet. Hälsan går upp, man inser att man kanske ska tvätta sig. Man kan tillverka mediciner bättre. Och det här gör ju att dödsantalet går ner och befolkningen kan öka ännu mer. Andra nymodigheter, symaskinen. Wow, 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 wow. Och självklart måste vi ju nämna en svensk i det hela. Och då kör vi Alfred Nobel och dynamiten förstås. Och sen är det mycket, mycket mer. Vi har lite bilder här på en del av det. Ja, man behöver inte kunna alla de här. Man behöver kunna att det kommer mycket nya uppfinningar. Ångmaskinen är ju den viktiga att ha koll på. För den kan ju driva saker. Den kan driva kranar, sen driva tåg, båtar och så vidare och så vidare. Och det är ju det viktiga här. Att det blir en sån drivkraft, det är det som gör just att det här blir en revolution. För att det går så himla snabbt när man har de här nymodigheterna. Ja, yeah. Men då ska vi komma in på det som faktiskt var citationstecken kriget under den här tiden. Och då pratar vi gruvindustrin återigen. Och så kom fackföreningarna. För det är så här att fackföreningar, det är, ja, de startade som grupper av arbetare som slöser samman för att ändra de här förtäskiga villkoren bland annat. Som var i kolgruvor. Man arbetar med att försöka få igenom lagar för bättre villkor. Ett exempel har vi 1842. Då barn under 10 år och kvinnor inte behövde jobba i gruvor längre. Och fackföreningar, det är de som arbetar. Och det är ju inte arbetsgivaren som är med i det här. Han är inte med, för det är han som har anställt alla dem. Det är honom man är emot. Och det de använder som vapen är ju strejk. Det vill säga att om inte vi får det bättre, då kommer inte vi till jobbet imorgon. Och då säger fabriksägaren, aj då. För då ser han genast att då kommer min produktion minska och min vinst kommer gå ner. Okej. Men hörni, lyssna här. Vi är civiliserade människor. Vi kan diskutera saker. Och så förhandlar man och kommer överens om en kompromiss. Och kanske lite högre lön, lite mer lunchrast. Men det är fortfarande dåliga villkor. Men det är så här det börjar och fortsätter. Än idag finns ju massvis av fackföreningar.
som jobbar för exakt samma sak, även om det är betydligt mycket bättre villkor idag i arbetsmiljölagar och arbetstidslagar än vad det var på 1800-talet. Så, och där har vi ju faktiskt avhandlat det största händelseförloppet genom revolutionen. Så vi ska ta och börja sammanfatta ihop det här lite grann. För orsakerna är framförallt förändring i jordbruk, nya uppfinningar, nya råvaror, kol och järn, handelsvägar och efterfråga. Det vill säga att när det kommer nya produkter så kommer det påverka att man handlar mer och det kommer ge en ökad efterfråga. Geografisk plats som vi sa, Storbritannien framförallt, men även Frankrike, Tyskland och USA. Här har vi som sagt de främsta orsakerna, och det är ju den agrara som är själva startskottet här, och sen kommer man in på mer den industriella biten med fabrikerna och andra råvaror och så vidare. Så, konsekvenser, lite långtgående då. Man gick från bonde till industrisamhälle, så hela samhället förändras. Snabb samhällsförändring, alltså revolution. Vi pratar utsläpp från kolfabriker. För många brukar säga att himlen faktiskt blev helt svart när det blev så mycket kolfabriker som drev produktionen. Man behöver ju kol till hjulångare, ånglok och så vidare. För att en ångmaskin kräver ju någon form av bränsle. Ången måste skapas på något sätt, och det har man ju kolet till. Och så vidare och så vidare. Och den ångan används som sagt till tåg, båtar, bilar. Samhälle och befolkning ökar lavinartat. Det blir bättre hälsa. Och det ger mycket mer människor. Ja, man brukar, nu kommer jag inte ihåg procenten för hur mycket det ökar, men det är väldigt, väldigt mycket. Och alla uppfinningar och idéer öppnar upp för nya saker till framtiden. Det vill säga, nu har man lagt grunden för att nu kommer det komma nya saker. Ännu fler nya saker. Och allt detta skedde som sagt på drygt 150 år. Mitten av 1700-talet till slutet av 1800-talet. Och då som sagt, i historisk mening är det en snabb samhällsförändring. Och vid sekelskiftet 1800-1900 trodde människor att det var så bra det kunde bli. Och vi hade nått vår absoluta topp. Det vill säga, nu är det så bra det kan bli. Fantastiskt vad vi kan åstadkomma. Exempelvis, vi har Eiffeltornet här på kanten. Byggt av stål. Fantastisk konstruktion. Vi pratar framförallt vid sekelskiftet där om vilka uppfinningar vi har. Dynamit, ångmaskin, tåg, båtar utan segel, bilar. Kylskåp kommer senare också. Dammsugare, symaskiner. Fantastiskt med medicin. Kloaksystem börjar man bygga ut. De här lirarna kommer också med någonting som är kamera. Man kan ta bilder, man behöver inte måla, det går fett fort. Filmkameran kommer också senare i en väldigt enkel variant, men i alla fall, och så vidare och så vidare. Det här, människan är på topp. Vi kan inte nå högre. Vi är på toppen av Mount Everest. Och sen kom 1900-talet. Och där fick man sig en riktig smäll på käften. Vi pratar rysk revolution. Vi pratar industrialiserat dödande i form av första och andra världskriget. Kallt krig också. Körsbäret på toppen av milkshaken. Den här båten som då inte skulle sjunka. Och var ett praktexempel på industrins framgångar och människans överlägsenhet över naturen. Moder natur sa ifrån där. Så, deterministiskt. Konsekvens på lång sikt kan vi också se spår av i flera av framförallt människans nedsteg och i världskrigen. Och vi har tidigare pratat i tidigare föreläsningar om spår från revolutionerna in till 1900-talet. Så! Nu, kära vänner, har vi gått igenom den sista av revolutionerna som vi skulle göra. Och vi har gjort det innan årsslutet, så bra jobbat, lille Hendrix. Så hörni, kanon, riktigt bra jobbat. Då är det så att det här var ju sista. Ja, ska du pussa honom? Ja, ja, lille Hendrix är känslig. Att det här var ju sista föreläsningen för det här decenniet, faktiskt. Jättekul att ni alla som har sett har varit med oss och stöttat kanalen. Tipsa gärna om den till andra, vore super super kul.